Det sägs att det första intrycket är det viktigaste. För det är den som styr hur andra ser på just dig. Det är den som berättar för andra vem du är. Och det är den som avgör om du tillhör oss eller tillhör dem. Oss eller dem. Men vad händer om vi skulle se förbi det första intrycket och istället lyssna på berättelserna? För det är berättelserna som avslöjar vilka vi är. På riktigt. Kanske finns det någon som har skrattat åt just samma YouTube-klipp som dig. Någon som har lagt sig under nålen för att tatuera in en symbol för att minnas. Det finns de som älskar sport. Men även de som blev vald sist på gymnastiken. Det finns de som känner sig älskad. Men även de som inte gör det. Du kanske känner dig dömd på grund av ditt utseende. Du kanske känner dig missförstådd. Men ändå bär du en stolthet över den du är. Det finns de vi delar något med och de vi inte gör det. Kanske är det mer som för ihop oss än vad vi tror. Låt oss leta efter berättelserna. Berättelserna som tillsammans gör staden starkare. Berättelserna som tillsammans gör staden ödmjukare. För om inte vi lyfter oss, vem gör det då?